Tjena, tjena, välkommen tillbaka till Minecraft, se Minecraft. It's Minecraft time. Är det nu igen till fall. Så idag har jag gjort det här. Jag har spilt ut mycket lava här, som ni kan se. Otroligt. Det kokar. Och sen har vi vattnet och min stad där i närheten. Här har vi lava på en annan del av Minecraft. Ja. Vi kan åka in lite mer och så har jag bara satt dem där. För jag hade så som vi kaktusar där och lava där. Det är helt sjukt mycket lava. Ja, det ser ut som det kokar och här är ju upp i himlen. Och sen har vi då avan. Ja, lava. Lava, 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 här har vi lavan, my god. Där har vi lavan, guys. Helt sjukt. Shit. Så här ser det ut. Yes. Ja, herregud. Ja, så har vi kullen här på himlen och... Ja, herregud. Yes, fint. Ja, jag har inte varit här borta någon gång. Jag har varit mest här borta. Ja, ja, men då får jag tacka för er som tittar på detta lava-avsnittet. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt prenklar och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Vi ses i nästa video. Och hej då för det här Minecraft-avsnittet. Det kommer ett nytt i nästa video. Hej då.